Han står där borta, AV. Död. Jag flashar. Jag sitter truck till höger. Död. Bank, sista. Antar jag. Horungar alltså. Den är över ju det ser på det på dig på taget. En till monster för vatten eller död banan. Från pusha på alltså. Han död. Vad döda? Nej, toalett. Dumpster. Gå där. Sista dumpster. Oh! Sug balla alltså! Woo! Nej, det är lugnt. Jag målar det. Död. En banan. Han är höger. Ja, han är taggad. Han blir taggad. Mer långt! Flasha bakom dig. Han är lång, han är lång. Vill du ha en flash ovanför? Nej, det är långt.